Det finns en underbar Facebook-sida som heter God or Absurdity som publicerar roliga memer som visar hur tokigt det blir när man inte tror på Gud. Mellan varvet i flödet publicerar man den här bilden för att påminna om den tillåtna åsiktsinriktningen. Följ reglerna på sidan eller så blir du avstängd. Det är inte tillåtet att svära, göra narr av Gud eller Bibeln, att undvika att svara på administratörens frågor, bara en sån kränkande sak. Följ reglerna så blir allt bra, missbruka dem och du blir avstängd. Man kan alltså inte bemöta dem på sin egen nivå. Och jag tror att jag är klokast i att betrakta dem på avstånd. Men då ska vi se. Vad är lättast att tro på? Ateism? Att allt kommer från inget? Eller skapelseberättelsen i första Mosebok? Jag brukar påpeka att skapelseberättelsen i Bibeln står i mycket mer direkt konflikt med grundläggande förnuft än ateism. Men jag börjar inse att det finns falanger som tillskriver allt som har med bildning att göra till just ateism. Men charmigast är väl ändå James Lerners kommentar: ateism är omöjligt att tro på. Det är inte vettigt alls. Och enligt James definition av ateism så stämmer det förmodligen. Men varför är den relevant? Någon annan kanske går omkring och tänker att utan älvor så kan vi inte förklara rosa sockervadd. Och den personen kanske just nu går omkring och gnäller över det orimliga med älvism. Den här är rätt charmig. Eftersom vetenskapen rör sig så är den opålitlig. Förvisso rör den sig mot förklaringar som kan antas ha högre sannolikhet att vara korrekta, men ändå. Även små förändringar kan skapa stor förvirring hos den svagsinte. Här ser vi förresten en massa exempel på vetenskapens klavertramp. Och ändå tror den moderna människan att vi kommer från aporna. Va? Visst, vi avläser kusiner till andra människoapor, vi kommer inte från dem. Men poängen är tydlig. Att anpassa sina föreställningar efter nya upptäckter är lite läskigt, men vi har en bild för det. Reta inte Gud! Förresten, om man går in på killens hemsida, godorabsurdity.com, så får man ungefär samma retoriska frågor som Eric Hovind ställer till sina meningsmotståndare. Kan det tänkas att du har fel om precis allting du vet? Alltså finns Gud, och så vidare. Trevlig helg!